Hej, Small Lightning här och välkommen till ännu en video på Crazy Bananas. Och jag har en pilbåge. Ja, det här är en... Ja, ni ser rätt, det här är en... Ja, en survival inte let's play, det är det inte riktigt. Jo, det kan bli, men... Jag babblar på, det är en survival... Jag och resten i Crazy Bananas, som nu kanalen heter, har skapat en server. Fast det är jag som hostar. Så. Och vi hade ansökningar på den förra, och denna kommer vi inte ha på samma sätt. Ni får skriva i kommentarerna om ni vill komma in och varför ni skulle vilja komma in och bla bla bla. Sen är ju det här som en helt vanlig survival-värld. Fast ja, det är mer inne på den här än om ni hade sört single player. Får se, jag ska fixa huset också. Okej, här på framsidan. Se det, får se. Huset är lite halvt konstigt, känns det som. Får se. Ja, jag ska se om jag ska sätta på lite logs på huset, för det... Ja, ni har ju sett mitt klassiska husbygge. Logs är en av de vanligaste byggmaterialen jag använder. Och det är inte och logs är ju inte det billigaste byggmaterialet man kan använda, om ni fattar vad jag menar. Och även om ni inte fattar vad jag menar, så tänker inte jag förklara. Och logs i... Men så dyrt är det inte med logs. Jag brukar ju använda sån här stentegel. Det är ju mycket dyrare än logs. För ja, det kostar ju både antingen bara en silk touch pickaxe, och då måste jag hitta diamanter först. Eller så måste jag använda både kol eller träkol. Ja, nu fattar jag vad som är felet. Jag har inte tänkt 2 steg före, eller ens 1 steg före. Vissa delar är så här och vissa så här. Får se. Ja, det här är ju ett... Okej. Och det är bara där taket är lägre. Så det måste jag rätta till. Man känner sig så dum när man väl försöker göra huset bättre. För man har inte tänkt på sådana här små detaljer. Man har inte tänkt på att sätta dit små detaljer. Men ja, det är gänget i Crazy Bananas och lite av våra kompisar som är här inne. Ja, mest en av våra kompisar. Får se, lite iron. Jag har full iron armor på mig, lite iron praktik. Vit ull har jag. Socker då, det ska jag plantera senare. Ja, vete, då kan jag baka bröd. Ja, ni ser att mat inte är det vi har som mest av. Eller som jag har mest av. Och då tror jag ändå att jag är en av mest som har mest mat. Det är så att vi har ju prioriterat olika saker. Jag har ju byggt upp farmer av olika slag. Både vete och cyklingfarmer. Medan jag vi säger Wise Dice byggde upp en
både Wildstyle och Thunderlight, de byggde faktiskt ihop affärer, medan Swixo tog och gjorde en stad. Så jag har haft jag har fått en name tag och lite sånt. Jag får se, gravel har vi lite, sten ser att jag har ganska mycket av. Kol har jag hyfsat av också. Får se. Jag ska ta oss loss lite. För ni vet ju lika väl som jag att man behöver resurser för att komma vidare i Minecraft. Och numera finns det ju lite raketer som jag hoppas få. Så jag hoppas att vi någon gång kommer få användning av. Men jag vill inte fuska fram Elytra-raket. Jag vill inte fuska fram Elytra. Och den här servern kommer vara helt survival. Ja, men om ni vill komma in så måste vi ha någon form av kontaktuppgift som säger att du kan komma in. Det behöver inte vara något sånt att vi kommer ju självklart inte ringa er om ni inte vill, men typ ni kan i alla fall ge oss ett Skype. Ni får i alla fall skicka, eller så kan vi bara säga att ni kommer in, men ni måste i alla fall kommentera att ni måste för att komma in på det här, så då får ni kommentera på den här videon att ni vill komma in. Det är nog så ansökningar kommer funka nu. Ja, det här är Thunderlight ställe. Okej. Läs back. Det här är ett farligt ställe nu. Okej. Natten är farlig. Vi har i alla fall tagit. Jag måste komma på hur jag tar keep inventory. Home. Okej, armor. Svärd. Kompass. Det ser ut som att jag har fått tillbaka grejerna. Det mesta i alla fall. Okej, mat har jag inget ting av just nu. Okej. Zombies och skelett håller på att dö. Spindlar kommer vara fredliga. Och det betyder jag kommer kunna gå och jaga efter strings ostört. Ja, tills jag skjuter dem. Okej. Det är Okej, det finns lite att göra. Jag måste faktiskt göra lite grejer. Ja, men det här avsnittet kommer inte vara som resten av serien antagligen kommer bli. Jag tror att den här serien, det kommer vara montage. Och då kommer det hjälpa mig att det kommer vara både bra för mig och för er. Ni får se det intressantaste av vad jag gör på servern. Och jag får bli bättre på att redigera. Får se. Ägg, sånt. Pilarna vill jag stärka. De ska jag sätta så. Jag bara. Oaklog ska jag hugga. Ben gillar jag, för då kan jag få benmjöl. Ja, benmjöl. Jag maler ner skelettens ben.
Nu blev jag konstig. Vänjer vid det. Jag är alltid konstig. Så. Ja, och vi har ju lite förstås, vi har ju plugins. Vi hade aldrig kallat det här en server om vi hade aldrig stått ut och kallat en server om det inte fanns några plugins. Det har blivit alldeles för likt vanliga Minecraft också. Så. Flint. Har jag någon flinta kvar? Nej, den är slut. Fjädrar tror jag faktiskt också är slut. Okej. Jag måste ha lite mer. Okej. Jag ser att jag behöver får man mer frön om man slår med en hoe? Okej. Jag har till och med mindre frön än jag har bröd. Och just det, ibland frön droppar ju inte hela tiden. Ja, ibland blir det lite dubbelt för, men jag verkar. Men den här farmen har inget plus på frön just nu. Så. Men farmen är ju inte till för att jag ska kunna få massa frön. Den är ju till för att jag ska kunna få en massa bröd. Ja. Får se, vänta. Jag hade ju benmjöl. Hur dum får jag vara? Okej, nu när jag tänker efter. Hur dum är jag? Jag har partiklar avstängda. Jag kanske sätter på dem. Vi får se videosettings. All. Partiklarna är ju bra. Och jag har börjat och jag laggar inte i så mycket med partiklar. Perfekto. Och nu kan jag fixa mat. Jag tror jag kommer kunna pumpa upp hela farmen med det benmjöl jag har, och ja, med räknat storleken på farmen och att jag inte har räknat överhuvudtaget. Så borde jag i alla fall pumpa upp en stor del av farmen. Ja, ni ser ju min matte, den kan stämma. Sen senare kommer jag nog senare automatisera här, men redstone är inte min grej. Ni vet ju det, för jag har ju ett redstone laboratorium i stort sett varenda serie jag gör i Survivor. Jag har haft 2 Survivor-serier. Ja, 2 vanliga Survivor-serier på Small Lightning. Ja, båda dem hade jag redstone laboratorium som jag aldrig använde. För ja, det var inget. Jag tyckte det var så här lite ganska tråkigt. Jag förstod ingenting. Ja, jag önskar jag kunde skaffa full craft. Ja, den här videon har börjar bli alldeles för lång, men jag bara babblar. Så jag tar och hugger ner träden och sen avslutar vi. Och glöm inte kommentera, prenumerera och kommentera, likea, och om ni inte gör prenumerera. Och ni vet inte hur mycket likande hjälper för både mig och er som tittar. Man kan avprenumerera så man inte likar videos. Och nu ska inte jag vara en idiot som gör logsen direkt till jag ska inte vara en idiot som säger heller att logs kan bli till bröd. Men jag ska inte göra det till plankor med en gång. Varför? Men varför? Ibland känner jag mig verkligen som en idiot som hoppar vid de mest onödiga tillfällena. Får se.
Vi får se, jag har plankor har jag kvar. Så jag gör typ 3 sista så här, och en av dem gör jag till en hopper. Jag har inte det jag kan, så höjer jag säkert facklorna lite. Jag är inte den bästa på att avsluta heller. Får se. Är det så här då? Ja. Vänta. Nej. Så är jag så pant att jag inte minns hur man gör en hopper. Och jag är fast så pant att jag inte kan crafta den rätt. Får se. Facklan ska jag ha. Och inte ugnen. Så. En sista här. Sådär ja. Jag kan göra en... Får se. Är jag tillräckligt för att göra en automatisk... Jag tror jag är tillräckligt för att göra en automatisk ugn i alla fall. Okej, får se. Jag måste slå upp min vägg. Får se. Och då lägger jag en kista. Får se, jag behöver en till kista. Och då lägger jag den så här. Hur sitter den nu? Okej, den sitter mot den hoppen. Det funkar. Det här är inget jag ska se. Jag behöver göra oak slabs. Sådär. Och just det räknas som ett helt block. Om man gör så. Så. Och. Så. Vänta. Den är inte klar än, men jag ska göra, okej, jag tänker göra, jag tror jag har en bra idé. Jag tänker göra så här, så länge sätter jag så här så att det inte blir så, men ja, jag ska nog faktiskt göra nog min första hyfsade redstone-koppling. Den hoppens hitbox är i vägen som ni ser. Allt här har ju en hitbox som jag kan titta på, så får jag se en. Jag ska göra så jag sätter en hopper där också. Men den hoppen ska leda in i den listan som i sin tur har en hopper som leder in i den. Så det blir ett projekt. Hej då! Tack för att ni tittade! Sola bläng!